I denna genomgången ska vi göra uppgiften. Resultaten på ett stort prov är i det närmsta normalfördelade. Den maximala poängen på provet är 2,0. Så max 2,0. Vid ett provtillfälle var medelpoängen, det kan man förkorta som x och ett streck över medelpoängen, 0,95. Och sen så var standardavvikelsen, kan vi förkorta s, 0,4. Hur många av 5000 gjorde detta prov? 5000 elever hade ett resultat som var. Och då börjar vi med att titta på det här och få in detta. Det här är ju normalfördelat. Då har vi i formelbladet normalfördelningskurvan som är jättebra, för vi behöver få fram andelen nu. Och då tittar vi här nu. De här procenten här får vi aldrig ändra. Vi har ett medelvärde här alltid. Så medelvärdet, det är ju 0,95. Så då skriver vi 0,95 där. Och sen så har vi en standardavvikelse som 0,4. Så då får jag vid det strecket får jag 0,95 plus 0,4. Så då kommer jag att få 1,35. Och sen har vi vid det här strecket där, då har vi 1,35 plus 0,4, så då får jag 1,75. Till vänster om medelvärdet som ändå 0,95 får jag minus. Det vill säga vid detta strecket där kommer jag få 0,95 minus 0,4. Så då kommer jag få 0,55. Och slutligen vid det där strecket där, då kommer jag få 0,55 minus 0,4. Så då får jag 0,15. Har vi satt ut dem så blir det ganska lätt nu att hitta de här procenten. Och vi skulle ju då först ha under eller lika med 1,35. Och 1,35 det har vi ju på den här. Det vill säga då är det alla de här procenttalen. Och hit kan man ju säga det är det ju 50%. Det är ju hälften. Och så då så tar vi fram först vad vi har. I A-uppgiften, då har vi 2,3% som är under, plus 13,6% plus 34,1%. Och så får det vara lika med 1,35 också. Så då har vi en till 34,1 där. Och detta tillsammans är lika med 84,1%. Och nu så har vi andelen. Detta är ju i decimalform 0,841. Vi vet att det totalt är 5000 elever. Det vill säga 5000 gånger andelen som är 0,841. Och detta är lika med, om vi slår det på mina räknaren, ungefär nu 4200. Eller ännu bättre avrundning egentligen är 4205, eftersom vi har hela elever. Vi kan ju inte dela några elever. I B-uppgiften, över eller lika med 1,75? Över eller lika med 1,75? Och vad har vi 1,75? Jo, då har vi ju här. Så det är den där lilla som vi har där som är över eller lika med. Det vill säga, då har vi ju 2, i B-uppgiften. Då har vi 2,3% ju. Och detta är 0,023 decimalform. Så då tar vi 5000 gånger 0,023. Och detta får vi till lika med 115 elever. Det står att vi ska avrunda till närmsta hundratal. Så då avrundar vi till närmsta hundratal och det är ju 100. I A-uppgiften så stod det avrundat till närmsta hundratal också, därav 4200. Så rita upp det här med normalfördelningskurvan, sätt ut de värdena du får i uppgiften. Börja ofta med att sätta ut medelvärdet och sen standardavvikelserna runt medelvärdet.